Hej och välkomna till min kanal! Peter S heter jag. Och idag så ska vi prata om Samsung Galaxy S22+. När jag spelar in recensioner så försöker jag hitta ställen, platser som liksom antingen färgmässigt eller eh, demografiskt passar in med objektet jag recenserar. Och maken på fel ställe jag då är. Det här är, är inte en telefon för friluftslivet här i Bulltofta rekreationsområde i utkanten av Malmö. Det här är en telefon för snygga människor i snygga städer. Men istället så får ni hålla till godo med mig på den här stenen. Samsung Galaxy S22 Plus är dock den Kanske snyggaste Android-telefonen som någonsin har tillverkats. Och när det kommer till telefoner som accessoar så är ju det ganska så gott nog kan tycka. Vi börjar med släckt skärm just för att kunna se det faktum att det är nu helt rak skärm. Inga böjda kanter. Och precis som förra året så är det då också helt rakt här på baksidan. Däremot så har vi då lite Rundare hörn här och baksidan är glas och ramen är aluminium. Som sig bör för en telefon som kostar över 12 000 kronor Men den är härlig. Den är mycket härlig att hålla i. Ska sägas att om man har lite Mindre händer när man har det på gränsen så att den funkar för mig. Så finns det då Samsung Galaxy S22 utan plus. Som är på 6,1 tum. Istället för de här 6,6 tum som vi då har på Galaxy S22+. Plus. På undersidan hittar vi USB-C som sig bör. Högtalare, simkort. Det är ingen 3,5 mm-uttag. Väldigt sällan det är det på premiumtelefoner. måste vi köpa en billigare telefon om någon anledning. Vi har kameror här på baksidan. Och vi har I mitten har vi huvudkameran. Vi har ultravidvinkelkameran här uppe. Och slutligen så har vi då tre gånger telefoto. Det är då optisk telefoto. Förra året så hade vi en 64 megapixels kamera på den. Men då var det för att kunna skapa en digital zoom som fungerade ja, nästan som optisk. Det är någonting man har gått ifrån i år. Knappar på sidan av och på. Eller Bixby kan vi dra igång. Dem. Volym upp och ner. Fingertrycksläsare, Kör vi. Den är snabb och härlig. Vi kan också låsa upp med ansiktets, ansiktsigenkänning. Den är långsam och osäker. Så det låter vi bli. Vi känner igen Samsungs system här. Symbolerna fruktansvärda. Här har vi en stilren härlig design som kan tilltala den mest hippa hipsten på söder. Medan symbolerna här känns mer comic Sans. Här har vi då förskollärare i norra Ronneby kommun. De vill ju så gärna att vi inte ska använda Play Store. Utan snarare Galaxy Store. Då. Men det vi använder i Galaxy Store är då att försöka rädda formen. Alltså ändra teman. Och så där. Jag har inte hittat någon som verkligen känns liksom som Android. Så. Google Drive är inte heller någonting som den tipsar om. Utan den tjatar mycket på oss att använda Microsoft OneDrive. Samma sak här. Det, Samsung har ju liksom inte så mycket egna appar nu längre. Ska vi säga. Det, en, en parentes. Det är så här, oftast får nå fler appar så på Android så drar vi upp det så och sen fortsätter vi dra ner. Men nu är det upp så och sen höger istället. Det är lite otydligt. Den har en dock ganska nice sån här genvägshistoria. här. Påminner ju delvis om Sonys variant. Men den här fungerar till skillnad mot Sonys. Skärmen 6,6 tum som sagt. Den har 120 Hz refresh rate. Den har 240 Hz touch sampling rate. kallar vi det. det vill säga att den registrerar eh, vad vi gör. Det är inga konstigheter där. Den har variabel refresh rate. Så den kan gå ner till 48 hertz för att spara ström. Det är inte så att vi behöver ställa om någonting. Och nej, nu går den inte tillräckligt snabbt. och så där", Utan det är saker som den helt och hållet känner av själv. Då. Färgmässigt så har vi åtta färger. Den här är ju då Pink Gold. Det är kanske inte den jag själv skulle välja. Sen så har vi då svart och vit och en grön som är mycket snygg. De finns tillgängliga hos alla återförsäljare. Länkar i beskrivningen. Och sen så finns det då också blå ljusblå. lila Violett heter den. Sen har de cream. Det vill säga beige. Och slutligen också en mörkgrå. Som bara finns då på Samsungs webbsida. Dessa tre i slutet där. Utrymmesmässigt. Som börjar upp på 12 290 kronor är 128 GB. 256 går på 12 790 kronor. Det är inte stor skillnad. Där. Inga Apple-priser så att säga i mellanskillnad. Alla de två varianterna <laughs> båda två har 8 GB ram. Upplösningen på den ni tittar nu är 1080p. Jag hade väl föredragit 1440 Nej, naturligtvis. Det är också det som finns på Ultran. Tror ni. Sett och hört lite vad som skiljer denna och Ultran. Däremot har den 1750 nits. 1750 nits, Vilket gör då att de faktiskt fungerar bra här. Precis som Ultran. I solljus. Väldigt bra. Trevligt. Eh, där skiljer också då S22 mot denna S22+. Plus att den minsta då har bara 1300 i peak brightness. Och som vanligt så får vi i Europa vår alldeles egna processor. Så kärvänligt av er Samsung. Den heter eh, inte Eniac. Den heter Xonos 2200. Och testet visar att det är inte jättestor skillnad från resten av världen som får då Qualcomms Snapdragon 8 Gen 1. Och det är också den alla andra konkurrenter kommer komma med här nu framöver. Men av ren princip så är det lite taffligt av Samsung att aldrig riktigt kommunicera varför. Vi kan väl anta att det handlar om pengar. Det vill säga både då att man vill kunna sprida ut kostnaderna lite över olika typer av processorer. Kan anta att den egna är billigare då. Men också kanske lite förhandlingspositioner med Qualcomm. Och, ja, det ena eller det andra. Prestandan. Alltså det är ju sällan vi maxar de här. kan jag säga, Det är ju liksom inte så att vi använder dem till några större dataprocessande här i serverhallar. Men batterimässigt. Alltså vem som är mest energisnål av de två. Då är vi inne i Qualcomm med en liten marginal. Det är lite olika beroende på år. Vi kan också konstatera att när det kommer till Sydkorea och Samsungs hemmamarknad så väljer man också Qualcomm. Så att principiellt lite trasigt där. Vi laddar den här godsaken med 45 watt om vi så önskar. Det följer inte med någon laddare till den. Det är inte heller så att om vi ska lägga massa pengar på att köpa en ny laddare så har det visat sig att 45 25 watt-laddare spelar ingen större roll för att den klarar att upprätthålla 45 watt lite i början. och sen så Ganska så snabbt går det då ner till 30-20 istället. Så att det är inte många minuter man vinner på det här. Ska du köpa en snabbladdare till Samsung. Då ska du köpa en ny modern laddare med Power Delivery PPS. Det står alltså PD-PPS är definitionen. Du ska fråga om hos Kjell eller webbhallen Webhallen, Inet eller vad det kan vara. Och Det står för Power Delivery Programmal Power Supply. och Det betyder att laddaren har en förmåga. att Den har inte bara liksom x antal färdiga strömprofiler. Strömprofiler är kombinationen Volt, Ampere, lika med Watt. Utan den är dynamisk. då, att Den kan anpassa sig till mobilen. Mycket bra, mycket trevligt. Så att om säljaren inte känner till det så visar de den här videon. Visar den här videon till alla förresten. När det ändå är Trådlös laddning 15 watt. och Det är väl fullt rimligt. Den här telefonen för att sammanfatta. Det är inte jättemycket nytt från förra året. Den är grovt snygg. Den är den snyggaste Android-telefonen som finns just nu. Jag skulle säga nog den, den snyggaste telefonen på marknaden. Utan epitet. Och det är också det det handlar om. En livstidstelefon den kostar 12 300 Strax söder om det. Och det är naturligtvis så att. Det är en telefon för er som vill visa upp den. Tänk dock på att det är glas så tappa inte den. Men samtidigt är det ju mot all form av vett att kapsla in den här i ett fodral. Då kan du lika köpa en helt annan telefon. Den är IP67-klassad. Det betyder minst en och en halv meter i minst 30 minuter. Men det ska ju vara rent vatten. Då, va? Där har vi det. Tyckte du var intressant? Tumma upp! Prenumerera kanske om du vill se fler mobilrecensioner. Ultran är nästa. Den är lite mer blekning över den faktiskt. Det är lite mer grävskopa. Få saker gjort. Ha det gott så hörs vi. Hej!